Välkomna till årets upplaga av verksamhetsberättelsen för ME 2010. Det har varit ett spännande år. Vi har ju haft avtalsår, inledde förhandlingar med Seco och avslutade hösten med Byggnads. Det har också varit ett år med ganska mycket diskussion och debatt kring ekonomin och det vi såg hände året innan, men det var fortfarande sviter kvar av finanskrisen och vi visste inte riktigt när vi började året var det skulle leda. Men som vi ser det så har vår bransch klarat sig ganska bra igenom. Vi ser det också i medlemstillströmningen. Sen sker det samtidigt en väldigt stor strukturomvandling inom vår bransch. Vi har ju väldigt många som är över 60 år och det är många nya som ska komma in. Och började året egentligen med att satsa hårt på utbildningsfrågorna och rekryteringsfrågor. Men vi kommer fortsätta mycket på det området även 2011. Bara för att visa på det så har vi också anställt en ny utbildningschef som nu under början av 2011 lanserat ME-skolan. Som jag hoppas ska bidra till att förbättra situationen för de som har utbildningsbehov. När det gäller avtalsfrågorna så har det varit en väldigt speciell avtalssituation under året som var. Vi hade ju fortfarande finanskrisen i färskt minne och vi slöt ju avtal på en som vi uppfattar rimlig nivå, men det blev bara tvåårsavtal mot normala treårsavtalet. Dock så blev ju lönehöjningen över den där perioden på en som vi uppfattar en ganska rimlig nivå, 3,5% under den här tvåårsperioden. Men nog om det, över till vår reporter Tommy Harnes som gör några nedslag i verkligheten. Tack för mig. Hej, Tommy Harnesk för ME här. Idag befinner vi oss på Järvafältet tillsammans med Mats Larsson, regionchef Öst, som ska delge oss några av sina synpunkter på året som varit. Mats, vad har du att säga om 2010? 2010 har varit ett väldigt bra år för våra medlemmar. Vi har hämtat oss bra från den dipp som vi hade 2008 och nu är det mycket projekt på gång i regionen. Mycket infrastrukturprojekt, så att det ser bara bra ut. Kan du peka på några problem eller svårigheter som har dykt upp under året? Ja, vi ser nu när allting tar fart här i branschen så kommer vi lida brist på maskinförare. Så att det blir vår stora utmaning framöver här att se till att vi får nya maskinförare till branschen. Hur kan ni möta den utmaningen? Vi får jobba med våra utbildningsgivare, både privata och gymnasieskolor, och även försöka få företagen att utbilda inom företagen. Och när du ser framåt, vad tänker du då? För 2011 ser jag framför mig att vi fortsätter vår satsning på utbildning för våra medlemsföretag. Och ett prioriterat mål är ju även att vi får fler maskinförare till branschen. Vi säger tack till Mats Larsson. Tidningen Maskinentreprenören har gått starkt ur lågkonjunkturen och finanskrisen och vi märker att vi har tagit marknadsandelar. Vi fortsätter att vara ledande när det gäller teknisk utveckling. Nu kan du ta del av tidningens nyheter i mobilen, mailboxen, läsplatta och självklart även som papperstidning. Under 2010 byggde tidningen också upp ett prenumerationsregister med hjälp av titeldata. Detta kommer att stärka tidningens prenumererade upplaga de kommande åren. Jag hoppas ni hänger med även nästa år. Vilken ser du som den viktigaste frågan för anläggningsbranschen idag? Ja, den viktigaste är ju svårt att peka ut egentligen, för det är så många olika faktorer. Men som den som är i anläggningsbranschen vill säkert på något sätt vara med tidigt i processen så man också kan vara med och påverka resultatet i slutändan. Och då tror jag att vi har att jobba med funktionsupphandlingar och bredare upphandlingar. Det är nog en del. En annan sak som jag skulle kunna föreställa mig om man är företagare själv, hur och på vilket sätt kan man ha lite jämnare flöden i jobben och veta vad som man har. Det är väl inte riktigt alltid som det ser ut just nu på det sättet. Och då handlar det snarare om hur och på vilket sätt vi kan jobba med våra projekt. Long.
Hej, Tommy Harnesk här igen. Nu hälsar vi på oss Åsa Kjellvik som är chef för miljö och teknik på Maskinentreprenörerna för att be henne berätta lite grann om hur hon ser på året som gått. Ja, en sak som vi ser tydligt är att beställarkraven nu förändras. Från detaljkrav så förändrar man nu mot funktions- och kompetenskrav inom arbetsmiljö och miljöområdet. Där kommer att ställa helt nya krav på våra medlemmar. På vilka sätt kan förbundet vara ett stöd för medlemsföretagen i det avseendet? Ja, vi kan hjälpa till med utbildningsinsatser inom arbetsmiljö och miljöområdet, men också genom andra typer av verktyg och informationsinsatser då på till exempel hemsidan. Man kan väl egentligen säga att 2010 var ditt första år på tjänsten eftersom du tillträdde sent på hösten 2009. Kan du berätta lite grann om hur du har upplevt ditt första år på jobbet? Det har varit ett spännande år. Mycket tid har naturligtvis gått åt till att lära känna medlemmarna, sätta sig in i branschfrågor och så vidare. Och vad ser du som viktigast nu inför 2011? Säkert kommer klimatfrågan vara i fokus och entreprenörerna kommer behöva jobba med sparsam körning, att få ner dieselförbrukningen och liknande aktiviteter. Det ser ut att vara intressanta saker på gång i branschen inför 2011. Jag heter Tommy Harnesk och säger tack för mig. MEs ekonomi, ja visst är det så att vi har haft känningar av lågkonjunkturen. Men det verkar på något sätt som att en maskinentreprenör klarar sig alltid. Så det ser riktigt bra ut för ME i år igen. I årsskiftet hade ME 3667 medlemsföretag med 11726 anställda. Det är en ökning med 42 företag och 233 anställda jämfört med föregående år. Merparten av personalen i förbundet är anställd i Maskinentreprenörerna Sverige AB där den löpande verksamheten bedrivs. I december 2010 hade koncernen 36 medarbetare. 2010 blev ett riktigt bra år för ME. Nyttjandegraden av ME Inköps samarbetsavtal har liksom tidningen Maskinentreprenörens annonsintäkter ökat och bidrar nu tillsammans med 18% av koncernens totala intäkter. Kursverksamheten som bedrivs i den alldeles nystartade ME-skolan bidrar också till årets goda resultat som slutar på 738 000 kronor efter skatt och bokslutsdispositioner.